ska bara fixa en grej först. Det var fan! Okej då! Ja, men tack! Jag ska bara fixa en grej först. Känner inte stressad? Jag gör det. Nu ska jag börja med välkomna allihopa, trevligt att se er här. Att ni har kunnat komma hit här denna Valborgsmässafton så på eftermiddagen, direkt efter jobb, lite lugnt. Skön konsert med Sista, Mannen på Jorden. Vad ska jag med så här? Jo, tänk på det att efter vi har spelat så är det faktiskt andra band också. Så att vi behöver inte gå hem. Vi kör. Spark! Oh,